Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att i veckan så fick vi ju Spider-Man update. Och med Spider-Man updaten så kom det ju 2 stycken nya Spider-Man skins. Och när det kommer 2 nya Spider-Man skins så tänker jag ju då självklart att jag ska göra skinsen bestämmer Spider-Man. Även om jag gjort detta 2 gånger tidigare så kör vi en tredje gång. Men tumme upp om ni gillar det jag gör, subscribe på kanalen och använd jättegärna creator-code kebabbyteshoppen om ni vill supporta mig, så hoppar vi in i videon. Ha det fett, hej! Okej allihopa, vet ni vad? Vi har samlats här idag för att göra någonting riktigt roligt. Det är lördag, skinsen bestämmer. Och idag ska vi köra ett tema som jag tror alla kan gissa sig till. Denna veckan ska vi köra Spider-Man bestämmer. Och då kan ni tänka så här: har inte du gjort det tidigare? Och jo, det har jag, definitivt. Jag har gjort det 2 gånger faktiskt. Men Spider-Man, den första gången så använde jag samma skin med 6 olika styles, okej? Okay? Och den andra gången så använde jag ju Spider-Mans som fanns med i filmerna. Spider-Man-filmerna bestämmer. Okej? Okay? Så det var ju Venom och han och hon och hon. Och det är inte legit. Så nu är det Spider-Man bestämmer på riktigt. Okej? Okay. Det är på riktigt nu. Så jag skulle inte säga att jag har kört det tidigare. Jag körde ju fake Spider-Man. Då kan vi gå in här och så kan vi välja. Spider-Mans bestämmer. Då har vi ju här 1, 2, 3, 4, 5. Och nu är ju problemet här. Jag har 5 Spider-Mans. Hur gör jag då allihopa? Vi behöver något riktigt smart att göra här nu. Något smart. Tycker ni det räknas som en Spider-Man eller? Det kan man ju se lite mellan ögonen och säga att ja, men det är ju ändå en Spider-Man. Du är en spider och den man. Det är det enda sättet. Eller för att köra med 5 skins. Med 5 skins är lite rip. Det är också en Spider-Man. Fast det är kanske när det är en utomjording. Okej? Okay? Det make absolut ingen sens. Men vi tar Gwen, okej? Okay? Så. Gwen får vara den sista Spider-Man. Spider-Man bestämmer. Vad är till vad? Hur ska vi lägga upp detta? Finns det något logiskt? Alltså det känns ju nästan som att... Ja. Alltså jag tror det mest logiska här, det är väl att sätta han här som gråa. Eller hur? För han är ju helt svart och svart plus vit. Vad blir det? Det blir grått. Eller hur? Och så får vi sätta han här som guld. För det där är ju guldigt, det ser ni va? Eller hur? Så vi sätter han som guld här. Hon rosa. Påminner inte det lite om lila? Eller hur? Jag ser lite lila här. Där på låren lite lila. Så hon får köra lila. Och vad har vi kvar då? Han här sätter vi som blå. Han är mest blå av dem alla. Okej, okay. Han här kan vi faktiskt göra om till den va? Så blir han ju då Mythic. Så han får vara Mythic slash exotiskt. Och så har vi sist men inte minst grön på han här. Det makar ingen sens men någon måste ju ta grön. Makar det sens eller? Vad har vi då? Vi har gråa vapen, gröna vapen, blåa vapen, epic vapen, legendary vapen och Mythic slash exotiskt. Så sätter vi det på random och så kör vi. Okej, dagens första skin. Vi har Tom Holland med Spider-Man och detta är legendary. Alltså detta skinet är fett snyggt. Jag har en fråga till er. Vilken rarity kommer jag vinna med? Kommer jag vinna med gråa, gröna, blåa, epic, legendary eller mythic slash exotiskt? Vad tror ni? Jag tror på one shot på legendary. Eller none shot kan ni med gissa på. Det var länge sedan det blev en none shot dock. Okej. Åh, legendary dir. Vad händer mannen? Det här känns risky. Rip gold. Okej, jag lever. Oh my god, lord. Vad är han då? Han är död. Där är han död. Sås på päran. Ha det gött. Hej. Okej, första killen. Det här kommer bli non-shot. Nej, men när man går i nollan, vad heter det? Lågstadiet heter det ju. Så när jag gick i nollan, men ma fasiken. När jag gick från nollan till trean, varje gång vi skulle gå hem från skolan så ställde man upp i klassrummet. Och så sjöng man så här. Så här. Bye bye. Bye bye. See you tomorrow. See you tomorrow. Bye bye. Bye bye. See you tomorrow again. Bye bye. Och då är min fråga, gör ni också det nu för tiden? Han har ju ingen aning vad fan han är. Där har vi andra killen. Är det någon som har hört någon sjunga den? Vi kan dra dagens gåta då. Dagens gåta eller dagens skämt skickar man in på min Instagram. Och på Instagram heter jag ju Kebabs. Det vet ni om va? Och då är skämtet inskickat av Simon. Har vi någon Simon här eller? Shout out till alla Simon. Och då är skämtet, eller gåtan har han skickat in. Då är gåtan så här. Vad går upp varje dag utan att ha sovit? Vad går upp varje dag utan att ha sovit?
Det är en lätt gåta. Man kan tänka lite, vad är det man ser nästan varje dag? Såvida man inte bor i Norrland, då kanske man inte ser det. Rätt svar är 1, 2, 3. Solen! Just det var inte skämt, då ska man inte skratta. Man ska inte skratta när det är gåta för fan. Det var en bra gåta. Här har vi ju någon. Han är boxed like a fish. Kommer du ihåg, förra veckan skinsen bestämmer när jag dödade en i slutet som boxed like a fish. Åh, kolla nu här. Boxed like a fish! Let's go! He got boxed! Kommer du ihåg? Cracked. Vad fan, han har fått full HP nu. Vänta, fan, jag har bara 500 mats. Alltså, vem kör med ODM-gear när man kan köra med Spider-Man? Åh, Jesus. Men varför skjuter du inte på varandra? Gråa vapen nu allihopa. Oj. Alltså, vem håller mig? Oh my god, jag lever. Och noll mats. Man får inte den. Oh, minis. Alltså, grått. Hur stor är oddsen att man vinner på grå? Det är omöjligt, för fan. Cracked. Åh. Oh. Jag är död. Jag är död. Jag har noll mats. Jag har noll i materials. Skulle man inte samla snabba mats nu? Jag lever. Nej, det kommer den här. Nej! Den är så boring. Shit. Han är ett HP. Jag trodde jag kunde tajma in det där. Okej. Nu kör vi här. Spider-Man nummer 3. Mythic slash exotisk. Okej, vad gör jag då? Var hittar jag Mythic? Kan de berätta det för mig? Mythic behövs ASAP. Eller exotiskt. Loot Island. Loot Island. Det är inte där man börjar, där bussen går. Vad har jag gett mig in på? Vad har jag gett mig in på? Här finns så mycket kills, men jag kan inte döda någon. Fy fan vad boring. Men, roadkill. Eller pickaxe kill. Nej, jag vågar inte. Jag dödade inte han med min shotgun, så det är legit. Så länge jag inte dödar han, så är det inga regelbrott, eller hur? Fan med. Hur svårt ska det vara? Vad köper jag myff exotiskt då, allihopa? Kan ni säga några NPCs? Eller ingen vet några NPCs heller. Just det, nycklar har vi ju. Shotgun, ooh. Här. Nej, jag köper inget. Fan då. Den kom på det här, alltså. Kenjutsu. Alltså, där nere. Oh my god, vad långsökt. Idag. Det är lugnt. Han har ingen chans. När jag sitter på en bil kan jag aldrig träffa någon så. Han träffade varenda skott. Kul med Mythic slash exotisk. Bra där. Kul. Kul. Nej, nu kör vi här då. Shit, alltså nu börjar vi gå in på mot en nunshot. Blå, blå, blåa skoar. Ja, just det. Det finns ju de här. Det här hade jag ju glömt. Det här är ju den hemliga ön. Här är ju den där jäkla exotiska vapnet jag ville ha. Kunde inte den kommit förra gamet eller? Jag har ett blått vapen i alla fall. Okej, den tar jag och så upgradar den. Så, capish. Jag trodde det var någon som flög glider där, men det är en jäkla fjäril. Alltså, dagen jag får väck fjärilarna, det är dagen jag blir pro på Fortnite. Det psykar ju mig. Nu vet jag inte ens om det finns någon upgrade. Finns det någon upgrade-maskin här, eller? Nej. Vadå, nej som min nej? Nej, jag köper fan en rift. Där kan jag upgrada, va? Här måste det finnas. Nu ska jag visa vem som bestämmer allihopa.
en bakom mig. Så, jag är Gucci. Nu blir det win. Alltså var det inte en här precis? Eller såg jag i syne? Var det någon här precis? Eller? Alltså var det inte någon som sprang exakt här? What the hell? Jag har ju fan blivit gammal. Alltså vad he... Va? Är det en cheater eller? Rakt i... Det här är ju en pleb. Det här är en pleb. Kolla nu här. Kom här, vi kör 1v1. Kom. Just det! Ni är cheater. Jag går inte med på att göra sånt med cheaters, okej? Okay? Det ska du veta. Teleportera sig iväg. Hell no. Aj, fy fan. Det där kallar jag lite toxic dock och mig. Det var ju någon rolig jäkel som ville köra en 1v1. Och så är jag en party pooper och bara pajade. Jag borde nästan adda han och be honom ursäkt för mitt beteende. Men det här ska bli en win nu. Och då satt han i bilen. Satt han i bilen. Men vadå, såg man han i bilen då? Alltså legit, var det någon som såg han i bilen? Ja, men vad vill du då? Kolla nu detta. Detta är IQ. Han tror jag hoppat av. Han tror jag hoppat. Och sen 1, 2... Ladda. Ladda. Nej, jag trodde jag skulle... Jag trodde jag kunde shake and bake. Kunde jag inte. Jag är också en pleb. Vad händer med alla plebbar, jao? Jag har ju kommit in i noob matchmaking här. Med alla plebs, jao. Hur fan. Nej, jag är det ultimate pleb. Jag är det ultimate pleb. Alltså hur missar jag snipern på hans golv? Rakt i facet! Jag säger det allihopa! Ha? Gå inte på berget där det finns småsten. Han trodde säkert att jag var en pleb deluxe Maximus. Men vad hände? Ja, just det. Jag måste dock skita min son nu för jag behöver lite movement. Det var snyggt va? Skala 1 till 10 på den. Inte en till här. Alltså, jag kan inte triple edits längre. Men vad är det här? Jag har ju hamnat i någon pleb lobby. What the hell? Kan jag på amerikanska server eller vad har hänt? Så kan inte jag göra triple edits. Men alltså... Nej men alltså snälla, vad fan har hänt? Nej men det är lag. Vänta. Jag har kunnat triple edits sen jag... Alltså sen jag... Jag började spela Fortnite, okej? Okay? Jag behöver bara öva lite mer. Ja men det är någon ny setting eller något. Jag har inga mats. Jag behöver fan börja köra lite edit courses. Jag behöver det. Kolla nu detta. Men alltså. Vill du bli min kompis eller inte? Ha? Mm, precis, vad ville du ha? Vill du bli min polare eller inte? Nej. Åh, vad ska du göra? Han är ett HP. Ja, precis. Ha? Karma. Karma. Det där är karma. Varför ska man gå på folk som bara vill en väl? Karma deluxe. Alltså det här kommer att bli en win nu. Vad fan tar jag här då? Den tar jag. Bra aim. Bra aim, Emmeboy. Jaha, och han lever. Hur lever han? Alltså jag tänkte göra
Jag tänkte göra sån jäkla smart IQ 10 000 play. Men vad händer? Jag skjuter det trädet mot mig själv. Alltså det här finns inte. Jag använder alla mina hjärnceller för att göra det där movet. Ja, det är helt sjukt. Nej, nu tangar vi till här, okej? Okay? Det här är inte över förrän detta är över, okej? Okay? Mark my words. Vi är inte upp Pappe Kebabe. När det ser som mörkast ut så bara vips, så kommer winnen. Jag har inte hittat Spider-Man än dock. Det är lite rip. Jag kör Spider-Man bestämmer men inte har hittat. Jag har inte hittat Spider-Man en enda gång. Är inte det lite komiskt? Varför hittar jag inte Spider-Mans mythiken nu då? Finns den inte kvar eller? Har de voltat den redan? Där är Spider-Man, så ja. Äntligen. Äntligen. Alltså det är så smooth här. Fy fan vad nice den är. Alltså den går ju helt sjukt snabbt. Kolla nu här, nu kör vi här. Nu ska ni se på proffsen. Spider-Man vs Spider-Man. Spider-Man vinner. Jag är helt enkelt en bättre Spider-Man än vad han är. Submachine gun. Ska jag upgrada den eller så har jag ju mina vapen. Alltså det är helt galet. Vad nice det känns. 375, det här är ripgold. Nu kör vi. Skillnaden mellan denna och UDM gear måste ju vara att denna rör sig mycket snabbare. Alltså ni ser ju hur snabb man är med denna. Och den kan ju heller inte ta slut. Så ja, där har vi första, andra killen. Här vänt till. My god. Jag är död. Jag ska ta han. Fan! Ja, den kan ju ta slut i och för sig. Det är sant, den kan ju ta slut. Kolla nu här, nu ska vi se Spider-Man, Spider-Man does whatever Spider-Man does. Can he swing from a web? No he can't, he's a pig. Watch out. Åh, jag missar. Det var så snyggt. Nej, nu kommer någon annan jäkla. Oh my god, mamma mia, pizzeria. No. Jag missade. Vad har jag för plebeam? Ja, Travis. Say hello to my little friend. Travis är död. Du får fortfarande kvar. Så, rakt i fejset. Är du död? Oh my. Herregud. Så han ska dö. Ska jag börja köra med visualize eller? Alltså så är det en dynamo men sen någon annan som stör mig. Precis när jag ska sätta tänderna i en dynamo, jäkel. Vi kör panna istället då. Så, då är 2P. Jag dör med dynamo. Jag dör med dynamo! Fan! Alltså, why? Åh nej, det här är sista chansen. Last chance nu allihopa. Nej, vet ni vad det blir dags för nu eller? Det är sista gamet. Grönt. Annars blir det en non-shot. Men förra veckan var det också sista gamet jag vann. Jag har movement som en jäkla god. Nå. Nå. Lilla gosse, blir du lite pickaxad? Nå, blir du lite pickaxad? Så vi rullar på kebabi. Vadå toxic? Det är väl inte? Är det någon som står och krigar för flaggan en sekund in i gamet? Han borde ju få MVP. Det är han som krigar för flaggan. What the hell? Vilken hjälte. Alltså är jag the king of anvil? Men vad är du då, ha? Jag är topp i mannen. Död. Ägd.
Ja, han kom in i min box. Jag vet inte hur, men han kom in. Där var det över, allihopa. Det blev en nunshot. Jag är ledsen. Där är vi tillbaka på det första skinnet. Allihopa. Spider-Man för en tredje gång gick åt helsike. Men jag skulle säga att jag hade otur, eller hur? Ha? Jag dog ju ett game när jag fick ett träd på mig. Ett game när jag dog av något annat. Så att, ja, jag skulle ändå kalla det win. Okej? Okay? Se ni detta på YouTube, en fet tumme upp. Subscribe på kanalen och använd gärna Creator Code Kebab i toppen om ni gillar det jag gör. Så ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej.